Hallå hallå, god jul och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Idag är det så mycket som söndag kväll, uppesittar kvällen. Jag är lite piffad för vi ska faktiskt åka iväg på middag och som sagt uppesittar kväll. Vi ska spela bingolotto hemma hos Emma. Så att vi har haft en väldigt lugn och skön morgon och dag som ni såg i förra vloggen. Och nu ska vi bara packa ihop och åka till Emma. Så nu är officiellt julvloggen startad. Välkommen. Hej vloggen. Nu testar vi den här nya kameran som Fredrik har fixat. Den här med stabilisatorn. Hur ser det ut? Jag ska vända på den. Kan man inte vända på den medan man filmar? Jo. Hur gör man då? Swipe up och där. Tjena. Skaka på den så det var så här coolt som det var förut. Ja men. Är det för mycket eller? Ja. Nu. Som jag sa innan, jag ville bara testa den här lilla kameran. Vi tar ju med den. Så vi ser hur den funkar när det är lite mörkt ute och sådär. Det är lite sämre när det är mörkt. Ja. Men jag må säga att den är ganska rolig. Den är kul, ja. Ja. Mm. Jätterolig. Ja, nu packar vi in i bilen så åker vi. En snabbis på salongen för vi kommer inte vara i Stockholm ju någonting på hela veckan så jag måste ta bort lite blommor och vattna lite blommor. Oj, nu blir det väldigt mörkt här så jag ska göra det nu, fixa lite innan vi åker. Vinner jag nu? Jag ser lite nära på morgonen. Det ser inte bra ut för någon av oss. Nej, fy fan. Niklas 30. Ja, det var den jag behövde sist. Leo? Leopold? En julgrej alltså. Nej. Nej. Nej, det är en julgrej. Är det inte? Nej, det är en julgrej. En julgrej. Jag visste att de skulle vilja ha en motiviserad med. Wow.
Tack så mycket. Åh, vad Julia kommer köra oss packa. Det är som har det stressigt här på morgonen. Grabbarna har fått sina polisbilar. De tycker de är superkul. Jag håller på att packa. För nu, vi packade inte klart igår kväll. Så vi måste börja packa nu. Klockan är 8:30. Vi ska vara på frukost klockan 9 hos Fredriks mamma. Så att det är bara att fixa stress. Jag tror jag åker upp till pyjamas så fixar jag mig där uppe istället. Men som sagt, nu ska vi bara fixa ordning massa här hemma. Sen åker vi direkt upp till Norrland efter julen. Eller efter vi har firat jul där uppe. På kvällen när grabbarna går och lägger sig. Då åker vi upp. Jag vet inte om ni såg det. Men alltså kolla vad jag fick av Fredrik i julklapp. Jag har verkligen velat haft en sån så länge. Alltså jag skulle aldrig kunna tänka mig att han hade köpt en sån. Alltså ser ni vad fin det är? En sån här oljelampa. Så fin. Av mig fick Fredrik en Plantation låda. Han älskar rom. Så att, och jag tyckte det här var så kul för det är en sån här specialutgåva med 6 olika romsorter från hans favoritmärke. Plantation. Så det var lite roligt tycker jag. Och så fick han en skjorta och lite julstrumpor. Så. Just det, datorn måste vi packa ner. Datorn, laddare, minneskortsläsare, hörlurar, så vi kan uppdatera lite. Vart är den? Där. Så. Vad är det där för inslagning? Vad fin du är. Stressade. Men skojar du eller? Vi har även packat. Paket som vi ska med oss. Packat. Ja, barn som fortfarande är i pyjamas. Resterande av packningen, alltså vi som jävla Svensson-familj som packar IKEA-kassar, men alltså det är fan the best shit in the whole fucking world. Här är min juloutfit. Det där Sara-klänningen jag köpte. Där är du. Titta! Julen är här. Jag sminkar mig och grejer där uppe sen. Men nu är jag i alla fall duschad och klar. Nu måste jag stänga av tvn här. Men jag hör att den är på. Gud. Var det dosan då?
Hallå. Stress. Julgrinchen. Nu har grabbarna precis fått lite middag. Och vi ska ta och spela julklappsspelet innan vi åker upp till Norrland. Får jag se på ditt M&M merch? Vart är den ifrån? Var det två stycken då? Var det inte en grå också? Ja, en grå. M&M merch. Vart är den ifrån då? Jag beställt den på nätet. M&Mmerch.com. Ja. Ingen aning. Fan vad nice den var. Eller hur? Den är riktigt tung. Galt! Ta allt, jag har det där meningen. Nej! Ta allt! Nej, men... Nej, det är rättvist. Ta då, Rika. Så ja, bra min. Vad fan gör du? Yes, slut. Familjen Axelsson fick inga. Annika. Nej. Du kan väl allt. Utom ett paket. Utom ett. Jag vet inte. Det var jag alltid önskat mig! Men gud vad den klär dig faktiskt! Det gör den! Det är svampmässan. Det stenar ju. Nu hittar man svamp i speciellt. Jag kan inte gå i skogen. Nej! Perfekt för den står ett höst. Ett rådjur säger de som skjuter om dig. Nej, jag älskar. Nej! Vad är det där? Det där är fina grejer. Det är durkslag! Den är skitbra faktiskt. Men gud! Vad är det här? Det är ju rena rama f***ing julafton! Ja men ja! Nej! Vad gör du tokbebis? Han bara, ge mig uppmärksamhet om det här. Ja, nej. Nej, vi har mamma på folk. Kuktån nu. Sådär. För julklappsspel är klart. Allting är klart. Nu ska vi bara packa ihop oss. Och så sätter vi oss i bilen upp till Härnösand. Ungefär 4 timmar och 20 minuter. Och klockan är nu 7:30. Mysigt. Hoppas det inte är så mycket trafik ute. Jag tror inte det är det. God morgon från Norrland. Fan! God morgon. Morgon. Vi kom hit igår vid 11:30 tror jag klockan var. Och nu har vi precis ätit frukost och jag vet inte riktigt vad vi har för planer för idag. Hälsa på några, träffa några kompisar kanske. Kanske åka lite pulka. Ja, det ska vi göra idag. Vad har ni fått? Vad är det här? Oh, wow! Wow! Är ni redo?
och en liten pulka. Är ni redo för det? Ska vi göra en axelscen? Det kan vi göra. Hej! Ska vi åka? Jag är i fokus nu. Klockan är nu så mycket som 22. Grabbarna har precis käkat lunch. Som ni hör så är det full fart här. Jag träffade min kompis här på förmiddagen och hon tjatade mig till att vi ska gå ut ikväll. Så fick vi hem med barnen och pappa och männen. Och jag ska gå ut på juldagsfirande i Härnösand, vilket jag inte har gjort på. Nej, vilket jag aldrig har gjort på. För det bara gjort i Sundsvall förut när jag bodde där. Så att det ska bli jättespännande. Kanske ni får hänga med. Vem vet, jag har inte bestämt mig än. Ska du sätta igång en brasa? Hallå? Nej. Men måste du ha på mig sånt här när barnen är här? Men de vill också ha med. Ja. Vad är det? Ja, vad är det? Nej, vad gjorde du nu? Okej. Pappa, lär dem inte såna här grejer. Nej, inte kasta ner den. Nej men. Åh, Lorentz. Vadå? Du riktiga kameran. Nu tar ni yxan. Nej, det kan hon inte för jag sitter på den. Fan. Herregud. Ja. Nu kommer han. Herregud alltså. Nosecco. Så. Ser ut som jag ska flyga till Blåkulla typ i den här klänningen. Men jag tyckte ändå festliga jag hade. Nu åker jag, eller går, några hus bort till min kompis Josefin. Sen åker vi på kroken och shake ass. Ska inte du också göra det? Titi. Shake that ass. Okej hörni, nu har vi precis kommit till ner till stan. Jag har parkerat bilen. Jag är så jävla nervös för att komma ut hit och gå ut här. Jag vet inte varför. Tjejer, kommer det gå bra det här tror ni? Ja. Jag är fett nervös. Jag vågar inte. Nu är vi inne här på toaletten. Och jag håller på att få ett mental breakdown. Jag vet inte hur jag ska ta vägen. Och det är löjligt. Jag ska...
Mimmi behöver ingen shot. Jag säger bara att jag borde ha haft en shot för att klara av det här. Mm. Men mig. Jag har en halvtimme kvar. Let's do it. God morgon. Är du riktigt vaken än? God morgon. Har du sett någon fint på tidningen? Jag tänkte börja med en ny grej här på vloggen. Sjunga mitt intro varje morgon. Skulle det vara uppskattat? Tryck like eller tumme ner. Nej, jag skojar bara. God morgon och det är onsdag. Jättekonstigt. Just där är onsdag idag. Annan dag jul. En annan dag jul. Klockan är 9:15. Vi har fått sovit tills nu. Grabbarna är nere med pappa och Marie. Värsta lyxen. Och jag kom hem igår vid 1. De stänger ju där 2:00. Och jag känner bara att jag klarade inte av något mer. Jag behövde åka hem. Men det var jättemysigt att umgås med tjejerna och träffa några som jag känner och så. Så det var supertrevligt. Hade du det trevligt igår? Ja, jag fick se Tomb Raider. Och bara sitta hemma här och mysa. Mm. Trevligt ju. Förutom bråkiga barnen idag. Så tanken idag är att... Mina händer ser ut som en gammal gubbe sen. Ja, faktiskt. Jag med. Tanken idag, jag föreslog att vi skulle ta en lång promenad nu när grabbarna ska sova. Men vi får se vad vi gör för någonting. Jag har inte riktigt bestämt oss. Varför ska vi inte? Jo, men då måste vi kliva upp nu och gå och käka lite frukost. Ja, vi ska kliva upp. Vi håller ju på. Ja. Det tar lite tid att starta pappans maskineri. Ja. Jag får inga, blod i benen, tror jag. Nej. Jag känner inte dem. Nej. Så, vi startar denna annan dag. Hej. Nej. Hej. Kom då. Hej. Sitta. Kom sitta på golvet då. Så. Och du va? Funny mandarin. Hej, Felicia. Majsan håller på att göra lite pankis här till grabbarna. Och till oss kanske. Får man smaka om man vill. Armésmeten. Klockan är 10:01. De har sovit superlänge. Ska vi gå upp och väcka dem? Vi behöver inte väcka, vi kan smyga in där och titta lite på. Ja, jag har fortfarande pyjamas på mig. Och du har fortfarande samma kläder som du hade hela dagen igår. Ja, men det är därför jag ska duscha annars. Säger jag ju. Ja. Ska jag sätta på mig rena kläder när jag ska gå och duscha? Nej. Den rena luktar skunk. Nej. Det är stora duschardagen idag. Idag är det stora duschardagen. Vi går upp och kollar om de vaknar. Vi smyger in på dem. Som ni ser, de ligger och sover fortfarande. Jag kan passa på att tvätta ansikt och byta om. Ta en dusch lite senare. För nu kommer min farfar och hälsa på. Supermysigt. Ska han åka? Ja, i skåpet. Du får inte filma mig nu. Jag kan censurera. Nej, jag ska inte ha mitt könsorgan på film. Vem är det som har skrivit det här? Var det Lorenz? Mm. Han har skrivit det här. Mamma, hjärta Lorenz eller? Mm. Älskling. Har du skrivit det? Nu får de lite käk. Varmkort kan jag säga det. Prinskorvar med makaroner. Gott. Mm. Det är inte bara att stå vid dem ut formen. Jag älskar korven. Vad gör du? Sluta med det där, unge. Vad skulle vi äta ikväll? Vi ska äta potatismos med lax. Med och Västerbotten ostsås. Såg du det där? Ja. Han spydde ut den här. Ja, det var bra. Okej, vi ska äta lax, potatismos, Västerbotten ostsås. Fick han äta upp den här? Spydde upp den. Nej, den ligger där.
Vad är det mer då, pappa? Sedan ska vi äta, sen har vi baconlindad sparris ska vara till. Just det, baconlindad sparris. Sen har vi inte bestämt, Marie kanske väljer att göra laxplanka. Ja, hon sa ju det. Så vi får gå medan grabbarna får makaroner och korv. Typ. Fast de gillar ju det jättemycket. Och sen ska den här vloggen upp ikväll. Så tror jag bara filma lite med maten när vi käkar, så ni får se vad gott vi käkar. Och sen så avslutar vi nog den här vloggen. Julevloggen. Väldigt ledsen kille. Han vill säga hej då. Så, nu får du vara med. Är det okej? Okay? Är det okej? Okay? Nej. Kul. Kul. Är det okej? Okay? Du får inte vara så där sur. Jag tänkte bara avsluta den här julvloggen här med ett litet juldiadem och framför julgranen med en sur bebis. Jag är en trött bebis, jag är en sur. Så! Fin! Vi avslutar vloggen här nu. Hoppas du tyckte om att hänga med oss när vi firade jul. Ta hand om er så ses vi igen när jag uppdaterar nästa gång. Puss, puss.